Katterna skulle börja sin egen skola och Pelle Svanslös skulle bli lärare. Det var en riktigt fin skola. Där fanns det en svart tavla med kritor och en svamp. Det fanns ett slags kateder som var gjord av några gamla sockerlådor. En ringklocka fanns det och en pekpinne och en liten jordglob som Pelle hade hittat i en soptunna. Alla katterna kom till skolan med stora förväntningar. De var förstås nyfikna på hur Pelle skulle klara sig som lärare. Ja, upprop behöver jag väl knappast ha, sa Pelle när han kom in i klassrummet, för jag känner er ju allihop. Det var roligt att se att så många kommit hit. Magistern ska sätta sig på stolen vid katedern, ropade den elaka Måns. Den har jag särskilt skaffat för magistern. Jo, jag tackar jag, sa Pelle. Det var fint så det förslår. Men akta sig för häststiften som Måns och vi har lagt på stolen, skrek Bill. Vi har lagt häststift på stolen, sa Bull. Idioter, röt Måns och gav dem varsin örfil. Vad är det för bråk i klassen, sa Pelle. Nu måste ni försöka vara lite ordentliga. Måns slår oss, tjöt Bill. Det var ju han som hittade på det där med häststiften, tjöt Bull. Det heter häststift, sa Pelle, och det var nog något misstag att de låg på stolen. Ja visst, sa Måns ivrigt. Jag begriper inte hur de har kommit dit. Bill skulle till att säga något, men Måns la tassen över hans mun. Kan jag få läsa upp en vers, sa Frida. Strax, min lilla vän, sa Pelle, men vi har en del annat att göra först. Jag vill ha rast, sa Rickard från Rickomberga. Jag med, sa Möre från Skogstibble. Vi måste väl ha en lektion först innan ni kan få rast, sa Pelle. Nå, sätt igång med lektionen då, sa Måns otåligt. Kan jag få läsa upp en vers, sa Frida, innan jag glömmer bort den. Vi vill ha rast, skrek Rickard och Möre på en gång. Nu åkte en papperstuss genom luften. Och så en till. Stackars Pelle såg olycklig ut. Men nog kan ni väl vara lite ordentliga, sa han. Och tittade bedjande på Rickard och Möre. Skrek Rickard och Möre och Bill och Bull på en gång. Och det betyder på kattspråket, vi vill ha rast. Jo, det här var just en snygg ordning, sa Måns hånfullt. Och så röt han. Tystnad! Det blev genast tyst i klassen. Ja, varsågod, sa Måns. Ordningsmannen får visst lov att hjälpa magistern med att hålla ordning. Tack ska du ha, det var bra, sa Pelle. Men nu tänkte jag att vi skulle ha lite rättstavning. Fint, sa Rickard. Då ska jag be att få stava till ett ord som jag kan. Vad är det för ord, sa Pelle? Å, sa Rickard. Nå, hur stavas det då, sa Pelle? Å, sa Rickard. Å, vad du är duktig, sa Pelle. Nu ska jag be att få stava till ett ord som jag kan, sa Möre från Skogstibble. Vad är det då, undrade Pelle. Det är magistern, sa Möre. Så här stavas det. S-V-A-N-N-S L-Ö